Gunvar Vichelte, borgarstjóri i Klaksvík. Tida var finnes i kvöld en megnargave fra SMS og Nils Mortensen. Hva held du at dette for at tøya for tikkene her i Klaksvík? Først vil jeg si at denne gaven helt utrolig flott å få, og vi ekvelig takksom for at SMS gjør oss disse gavene. Og vekkene Klaksvíkarbøyre kan jeg si at det av hjertet. Men sånn, det finnes noen tredje vi en slukkere gave, og det ligger i sånn at vi skulle bruke det til mentene en bra viftig av mentene en tilbående. Og sånn det vet jeg så oppgaven til oss nå, hvordan vi vil innrette oss og gjøre hos noen. Og det gleder vi dere til. Til at vi har faktisk nekt tilbå i Klaksvík, hvis man husker om støttene og bor noen. Men så här tror jag så manglar vi ett höll här som vi kan framföra några inte större, alltså vi har till en 200-300 folk. Och detta ger absolut plats för det. Ja, nu det ju inte någon lögn att det fortfarande inte gånger som man kanske kunde yngst här i Klaksvík. Kommer den här gavan särskilt väl vi som man huxar om det fortfarande orskar som det annars har här till att bygga sig ett nytt hus till dömes. Jag vill säga att han vill sjå om det alltid vara en rävfästing kan man bruka pengarna till. Och som tog när bort nu så är ganska inte riktigt att huxa hur man ska få utnytta eller finna få penning till via. Men det kan vara nekvar imiskar eller nekvan imiskar hot man kan göra det. Tog jag alltid att vi tänker det som en äcklig spännande avbjudning. Jag har finns slukthus. Det ju det gamla spinneriet. Nu visste arkitekten inte så ölen vad som sövna. Vad känner du till det här gamla spinneriet? Alltså jag har hört ölen neck från spinneriet och från en uppväxt upp efter och jag vet att det skulle lite sore och pronaliga men så var det att Kjellbro hej möjligheter till att husa då här i Klaksvík och då kom det hända vägen. Och då började jag som det. Och så här tror jag att så jag var inte nekv om det men jag var ett godsför att det vill brukt nekv bäge vinneligt och mättnarligt nekv imis tilltök. Och där första vörmästaren alltid som var i Klaksvík var hela spinneriet som jag minns eller som jag minns mig har hört. Så här är ölen bäge vinneligt och mättnarligt och i till byggningen. Vi har hört att det har varit helt möter i byggningen och vi har hört att den första konserten, pop eller rockkonserten var helt i husen. Vad är det här vi för att söka för att vara helt i husen nu framöver? Jag tycker att det har varit också fjälltorta. Är det något som vi har bruk för i Klaksvík så är det också bättre karmane för det tillbön som vi har. Och här kunde man till döms innanför tonlist tonlisteskolen innanför sjönløyk och innanför myndlist så jag tycker att det som heter huset ska husa verer en också bra vifte att ha en tillbån så vi har i Klaksvík i det. Här som hese får bättre kår. Gunvar Vichelte, borgarstjóri i Klaksvík, gav etne vi husen. Större tack för.